Kent Ekeroth som har hållit i de här frågorna hos er, han då dömdes för våldsbrott, för ringa misshandel. Hur mycket har det här skadat förtroendet för er? Jag vet inte hur mycket det har påverkat och återstår. Har du någon känsla då? För det har ju varit väldigt, väldigt stort det här. Stort i medierna inte minst. Nej, men det är ju, det borde ju påverka hans trovärdighet som rättspolitiker i första hand. Sen förstår ju väljarna att han är ju en enskild individ och vårt parti är större än en enskild individ. Så är det ju. Det är klart att det är väldigt belastande att vara dömd för våldsbrott och för synnerhet om man har den rollen. Nu har ju den här domen inte vunnit lagakraft än, så vitt jag förstår. Så att vi kanske, ja, vi får se om den här domen står fast. Men gör den det så är det ju uppenbart för mig att han kan inte fortsätta att jobba med de frågorna och förmodligen inte kunna jobba vidare i riksdagen överhuvudtaget. Så han bör lämna riksdagen i så fall? Ja, om man döms för våldsbrott så bör man göra det.